gäng. Lägger en handfull av hat och en näve till din käke. Kalla det vad du vill, säg jag var barn. Vi ser redan då att denna mannen ägde hela världen, fitta på dig, du står mitt i vägen. Vad sappa händer idag, fattar vinkar jag blir kvar på städet. I'm the king, king, king. Oh shit man. Hej och välkomna till en ny video. Idag ska jag ta med er på när jag käkar på ett uteställe en vegetarisk burger. Väldigt fancy och väldigt god med karamelliserad lök och massa ost. Så det är det som händer. Let's go. Gå in och likea Lil Peep Star Lil Peep. Nej, vad säger jag? Han är ju gone. Lil Deed. That's me. The new Lil Deed Star. Gonna likea. Finns på alla plattformar. TikTok, SoundCloud, YouTube, Spotify. Eller inte Spotify då, men Facebook och Instagram. Peace out. The new little dude. Hallå, hallå, hallå mate. Alla mina shabos, hashtag mina shabos. Skriv det i kommentarerna. Nu sitter jag ute på uteservering i Lillehammer. Solen skiner och staden har blivit översvämmad av vatten från Mjösa. Så det är ett stort problem nu i Norge. Både med regnordvädret som kallas hashtag Hans. Har ställt till det hela Norden kan man säga, Sverige och Norge. Men nu ska jag bara chilla, dra en fucking vlogg för alla ni som tittar. De har öppet på alla butiker till klockan 10 idag på kvällen. Så det blir nog ett gött snack med några som med lite fyllesnack. Och jag har en ny affärsidé på gång med att ändra om mitt namn från Alex Rockstar till slash Lil Deed. Like Lil Peep och kunna dra in mer folk och bara göra det han gjorde när han levde. Försöka att ta efter i musiken och som en kul grej bara. Som en affärsidé. Så jag ska dra mer folk in till YouTube. Så that's my thing. Så nu sitter jag här och väntar på en fet vegetarisk burger som bara droppar fett och ska njuta den sensommaren som är nu i Lillehammer 18-19 augusti. Bara rocka världen ikväll och fucking må dunder 18 års gräns. Skål på den. Klockan är 3 just nu och det är liksom 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är liksom 7-8 timmar kvar tills hela cityn stänger alla butiker. Så jag ska försöka att hålla mig kvar här i stan helt tills att jag går hem till min lägenhet och bara däckar i sängen. Jag kommer att bli riktigt full. Jag kommer att ha konversationer med norska personer som är fulla lite senare. Och så även mycket turister i byn just nu. Mycket olika folk och olika internationaliteter. Så jag ska bara ställa dem massa konstiga frågor som de inte ens kan knappt svara på. Så jag tror det kommer bli kul. Och därmed vet jag att det är inte så många, de vloggarna jag gör, de går inte så bra. Jag vet, min musik går mycket, 100 gånger mer så bättre än mina vloggar. Så därför så hoppas jag på att ni kommer att digga denna. Jag försöker göra något väldigt special i denna vloggen. Jag har inte valt att vlogga på flera månader, eller en månad. Så
låt oss kicka igång. Alla är välkomna och digga detta content. Jag kommer att göra mycket musik. Jag har sökt in till två studios här i Lillehammer. Jag kan också göra den hemma, släppa den direkt på YouTube. Så får ni, ni vet ju vem jag är. Jag har hållit på i 18 år med musik. Så därför så vet ni att jag kommer att leverera till 100%. Sprid runt till alla ni känner, alla era vänner, alla era familj. Lil Did, It's Back, Alex Rockstar. Nämn mitt namn till alla ni vet om och sprid runt mina musikvideos och alla mina låtar som ligger ute. Sprid ut denna vlogg så att folk kan ta del av Alex Rockstar in Lillehammer. Alex Rockstar, för alla ni som undrar och för alla ni som är ovetande. Här är vegetarburger med pommes frites på utställe i Lillehammer. Verkar väldigt nice, ser väldigt fin ut. Låt oss avnjuta denna mål. Skål. Ja, riktigt jävla nice alltså. Nästan är snäppet bättre än vad jag brukar göra det hemma. Ja, ja. Nu har jag spist klart och suttit en dryg timme på utestället i Lillehammer. Nej fan alltså, jag blev för snurrig i huvudet så jag spelade in en, ja, vi kan säga spoiler till en ny cover, Sebbe Stax. Men jag blev så snurrig i huvudet så jag orkar fan inte, klockan är, jag satt ändå till klockan var 5 inne i stan och vänta. Satt både i parken och lite överallt och spelade in lite material. Och. Men till slut så kom det en som frågade om en cigarett, om man kunde få en cigarett. Så alltså jag frågade han om han ville vara med på ett snabbt YouTube-klipp där han skulle svara på frågor och nämna mitt varumärkenamn, men tyvärr, han tackade nej, så lite mer att göra åt den saken, så vi syns och hörs i nästa video. Jag hoppas att ni diggar mitt content och det kommer nya content med Lil D. Må han vila i frid, Lil Peep. The new Lil Did coming back on track. Och kommer att ta över hela världen med sin musik. Peace, mina chabos. Ha det. Hej. Hej, vad gör du? Jag håller på att steka pölser. Steka pölser, ja. Så jag köpte mig två öl, var inne och tänkte jag skulle vlogga, för de har öppet till 10 på alla butiker i byn i Lillehammer. Så jag gick till ett utested där jag var portad i fjol och så beställde jag in en vegetarburger med karamelliserad lök och dubbelost. Och så tog jag en bulmer äpplesider till det, så det kostade 400 cash då.